Ja, god kväll mina vänner. Det är snart dags för solnedgång i Riviera del Sol. Klockan är 6:10 och jag panorerar över det blå Medelhavet. Som idag är så vänligt så att det är så klart väder. Vi har alltså 15 mil över det blå Medelhavet. Och så 5 mil till dessa höga Atlasberg i Marocko, 4000 meter som faktiskt nog går att ses. Jag går vidare mot Gibraltarklippan. Där. Så vacker kväll, ni ser hur stilla Medelhavet är. När vi hamnar i en magisk solnedgång. Ha ett riktigt gott nytt år mina vänner. Tack.